Still in debt. Vill du höra en låt? Nej. En jätteirriterande låt. Sitt! Nej. Nu kommer den gå så här nästan hela tiden. Åh, den dålig, åh, den dålig, nej, den är jättebra. Nu kommer låten att sätta sig i huvudet. Åh, den dålig, åh, den dålig, nej, den är jättebra. Kommer den gå så här nästan hela tiden. Åh, den dålig, nej, den är jättebra. Nu kommer låten att sätta sig i huvudet. Åh, den dålig, nej, den är jättebra. Nu kommer den gå så här nästan hela tiden. Åh, den dålig, nej, den är jättebra. Nu kommer låten att sätta sig i huvudet. Åh, den dålig, nej, den är jättebra. Nu kommer den gå så här nästan hela tiden. Åh, den dålig, nej, den är jättebra. Nu kommer låten att sätta sig i huvudet. Åh, den dålig, nej, den är jättebra. Vad tyckte du? Var det bra? Nej. Prenumerera på våran YouTube-kanal och bli ett fan på Facebook.